Hon vill inte kalla sig författare men står bakom två böcker och är flitig bloggskribent. Vi bad Carolina Gynning dela med sig av sina bästa skrivtips till den som själv vill börja blogga. Ja, eller ge sig på stora romanen. Det som är intressant är nästan de små sakerna i livet. Det behöver inte vara så här att man åkte till USA och det behöver inte vara så stort, utan det kan vara så här små vardagssaker. Att man försöker lära sig att beskriva sin vardag. Det är väldigt viktigt att skriva mycket om känslor, tycker jag också. Precis, inte kanske jag gick till en bar och tog en öl, utan hur kände jag mig när jag gick till baren? Hur smakade ölen? När man läser bloggar så vill man ju känna igen sig. Och hon har också ångest. Och hon målar också naglarna med rött nagellack. Och hon, alltså, det behöver liksom inte vara. Hon har också kärleksproblem eller hon är kär. Eller, alltså det ska vara vardagliga saker. Det ska vara sånt som alla människor är. För att man vill kunna känna igen sig i andra människors liv. Och känna att man inte är ensam. Jag kan ju lämna ut mig själv så mycket, hur mycket som helst. Men människor runt omkring mig kanske inte tycker det är så kul att hamna i någon härva. Så att, det får ju mest handla om sånt som är bara fokus på mig själv. Så därför kan ju allting bli väldigt egocentrerat. Men det är ju mer för att man vill skydda andra personer. Man måste ju tänka på att det här alltid kommer att finnas på nätet. Så det är väl klart att som ung bloggare så borde man ju nog ändå ha några föräldrar som kanske kollade efter lite vad man skrev och så. För jag kan tycka att det finns ju saker som jag gjorde när jag var yngre och var med i massa tidningar och sådär. Som jag kan känna att det är bilder som inte jag skulle ha på nätet idag. Men det får jag ju leva med resten av mitt liv. Jag har ju haft en sån himla tur för att eftersom jag var känd så var det mycket lättare för mig. Så att där kan man ju säga att jag skrev den på ett bananskal då. Men om man är vanlig människa eller så kan man ju alltid... man kan väl skicka in manus till förläggarna, antar jag. Det är väl som en skivor. Jag har faktiskt ingen aning. Men det är väl så det funkar. Mm.